Jag blir ju ett break på en slut i mitt intervju. Nej, men fortsätt. Och det är bra. Testa filmen med ut här då. Enstanna kanske inte sitter på skon, men nu försöker vi få på att få en uppfattning. Tjena grabbar. Tjena. Hur tror ni att jag upplevde matchen igår? Jag tror du var ganska nöjd. Ja, med din insats tror du att jag... Ja, det finns mer att hämta, va? Nej, jag var nöjd. Vad är det för jävla fråga? Palmberg, hur upplevde jag din match tror du igår? Jag är väl aldrig nöjd med det där ute, så det var väl inte så jävla bra. Why, du fick inte spela PP igår. Du spelar boxplay, kommer det bli någon ändring tror du i Filanders tänk? Nej, det tror jag inte. Det är väl det jag brukar spela, så jag får ta en roll ändå igen. Ja, du spelar med 3-5 till och med. Det kändes det tryggt för dig, Torp, att spela 3-5 och med. Ja, jag satt ju i utvisningsbås och tittade, så det såg bra ut. Ja, ja, men det är bra. Inga annat ni tänker på den här resan? Hur långt tar båten? Den destinationen är ju när vi kommer fram. Okay. En tidpunkt. Så det är ingen mellanstopp? Nej. Det står vår fys-tränare. Vad tycker du om gårdagen, Jan? Det var bra, tycker jag. Ja. Vad är du mest nöjd med? Mest nöjd vinner med 4-1. Nej, men jag tycker det såg rätt så bra fart. Bra fart på killarna. Tror du att det är din betydelse att det går så bra? Absolut. Vad har du gjort med killarna som har gjort dem så bra? Nej, de har skött sig bra under hela sommaren, så jag tycker de bevisade igår också att de kan spela med hög fart. Jag vet ju att Martin vill ha det, så att det har jag försökt att leverera. Bra. Hur känner du? Hur tror du att jag tycker att du har skött det då? Ja, det är tveksamt vad du tycker. Hur gör du? Va? Hur gör du? Jag sitter och gör lite video här. Känns det bra? Men det känns bra? Mm. Ja, det tycker jag. Jag har stränga order från headcoach och bara leta positiva grejer. Så det, jag tycker det går bra. Nej då, det går bra. Tjena. Kom in. Hur känns det? Ja, det känns skönt. Ja, fan. Jag är kapten. Han styr det här. Video. Kolla vad nät det gör. Ja, det är sjukt. Ändå cyklar ingenting. Du sände åt honom. Sluta ät godis. Ja. Nej. Det här, en kaffe över till Janne. Det finns en barber. Ja. Barber. Känner ni till? Det är ju lite tryck i Jannes. Ja. Tryck i grej. Tjena boys! Tjena. Hur är läget? Det är fint. Det är bra. Är det första gången på Gotland eller? Jag har varit här några gånger innan. Ja, så? Hur då? Med familjen eller? Ja, med familjen när man var yngre, så var vi en gång här med Beak för 2 år sedan. Ja, så. Vad tycker du om hamnen här? Jättefint. Så. Superfint. If anything happens, like a flat tire or anything, just call the number on the back frame and we'll help you out. Exactly. Yeah. Every day we're going to see you. Questions? What's up, Joe? What's up, man? How you doing? Please don't hit me. I'm not gonna hit you. Okay. I promise you. How's it feel being on Gotland? It's great, man. It's great? Yeah. Good weather, right? Yeah, new place to visit. Oh yeah? First time on the bike? No. No? First time on the bike in Gotland. Oh yeah? How's it feel then? Yeah, it's nice. How's yeah, you safe for, here? Yeah, how's it feel for you? It feels good actually. I'm used Denmark? To bike. Is yeah. You like Denmark? Yeah, actually, yeah. Ja, vad tycker du om den då? Ja, jag tog nog fan den sämsta cykeln. Är den snabb eller? Nej. Nej. Det är motvind med. Är det så? Ja. Det hänger upp i höja staden. What's up, Tyler? How are you doing? Good, you? I'm good, thank you. How's it feel to be on Gotland now? It feels great. It's a beautiful island. And back around.
It's first time on a bike? Yeah, first time ever. Yeah, I can see that actually. Learning right now. Oh yeah, I'll learn you, right? Min backpartner här. Ja, nu jävlar. Hur känns det att vara på Gotland? Oj, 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 stadigt. Jaså? Får jag inte vara på marken här nu. Oj. Hur känns det att cykla runt nu här? Ja, det är obekvämt. Är det så? Är det första gången eller? Ja, det ser ju. Ja, eller hur? Ja. Tjena killen. Hur känns det att vara... Här har vi lite. Jag har namn också. Det blir inte bra allting bara den som går bara. Jeff Jacobs. Hur känns det så här i dagen efter första dagen på Gotland? Ja, det känns bra tycker jag. Är det någonting du kommer ångra att du gjorde igår eller? Nej, ingenting. Ingenting. Gick och la det tidigt? Ja, kvart över tio. Kvart över tio. Ordentligt rum jag tjänar. Bra, det är din rumskompis. Ja, han har ordning på mig, NHL tjänar. Han har spelat i NHL? Ja, ja. Nästan 200 matcher tror jag. Det är en ära att få bo med någon som har spelat så mycket i NHL. Ja. En annan som... Ja, det är... Bänken i ettan, så är det stort. Ja, det är bra. Filip? Du är en av mina bröder. Ah. Hur känns det, Filip? Slitigt. Men bra ändå. Gör det? Ja, tycker jag. Är det någon speciell spelare du tycker som har tagit mer extra tid än någon annan? Ja, det finns alltid några, men skulle jag säga en så... Nummer 91. 91, han? Ja, han brukar ta god tid på sig med saker och ting. Är han den mest besvärlig? Nej, det är nog ingen som är besvärlig, men alla har ju små ting och små saker de behöver fixa eller ha hjälp med. Ja, bra. Du trivs bra? Ja, det tycker jag. Har du någon rumskamrat? Nej, singel, boende, singel, förhållande. Nej, jag har ju toffel. Ja, men... Ja. Ska du gå upp här? Kom. Jag tar solen här. Är det domar två nörd eller? En studs? Ja, en studs. Men vi bara två. Rubbe! Benny tog ett löpsteg. Bästa filmar lite, Jeff. Han ligger ju inte på plus direkt. Ska du se på grabbarna, vi checkar dem till en innebandy arena. Så där kommer nog bli lite väsen, kan jag tänka mig. Sa att det var 4 km, men det var lite längre. Här kommer de första. De kanske inte gnäller så mycket. Här! Thelin tror jag är mest besviken, tror jag. Körde du fel? Vad sa du? Körde du fel? Nej. Jag ställer in i isen. Ja. Alla här på. Fy fan, rövresa. Innebandyhallen. Åkte ni fel eller tog ni rätt adress? Jävla idiot. Ha? Jävla idiot.
Har du rätt adress? Rätt men ändå fel. Ja. Kim. Har du skruv eller? Var det några, var det problem? Nej, jag löste det. Jag har inte ens skruv. Var det några problem, Palmberg? Jag har en bil eller? Det är helt omöjligt. Kommer det. Hopp! Ängan, ett utlåtande om min... Men vad fan är det här för något? Är det jag som har gjort fel, tycker du? Jonas Fröberg. Känns det så? Va? Äng, kommer nästa. Tycker du att jag har gjort något fel i planeringen? Nej, han gnällde inte. Han gnällde inte. Jävlar, får vi flytta nu då? Nej! Mycket bra. Mycket bra, tack. Var det bra, Torp? Nej, det var långt. Var det god? 5,6 km. Yo, Canada. What do you think? I think about the game yesterday that you did. What do I think you thought? Yeah. Probably pretty good. Whole team. No, your. My play. Yeah. Pretty good. Felt a little rusty at times, but it went well, and looking forward to getting better. Yeah, I think it was good. Yeah. What do you think about my English? I think it's mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Någon lied to him. That's good. What are those? What do you think? I think about your game yesterday. It was not bad. I think first half was bad, but then it was all right. I think. You can't walk away. What do you think about my English? Best English I ever heard. Thank you. Fan vad det här kommer bli bra. Ja. Kommer bli så jävla bra på den där. Förstår. Det är jävligt högsamma. Ja. Ja.